Och välkomna till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Nu är det så här att den här gången blir faktiskt ett nytt spel som jag aldrig kört. Och det blir faktiskt Play... Kan du uttala det där? Ink Evolved? Okej, jag kan inte. Men i alla fall, det är ett spel man ska ta över antingen med ett virus eller rädda ett virus och ta över hela världen. Infekta hela världen med viruset. Jag vet inte riktigt, men om ni är petiga och lite orolig för virus, får man så här konstiga idéer av det, lämna då gärna videon, för det här kan bli lite, ja, för de som är lite rädda. Men i alla fall, glöm sagt att om ni gillar den här videon, glöm sagt att tumma upp och likea videon. Ja. Och prenumerera. Ja, varför säger jag likea två gånger? Ja, men jag tycker att vi kör igång här. Okej. New game, let's see here. New game. Okej. Ja. Okej, så vad ska jag göra? Okej. Jag tar normal då. Ja, då tar jag den här då. Okej, så you earn a new bacteria to win. You must evolve and spread across the world. Okej, så jag måste infektera hela världen. 7 miljoner, oh my god. Här vill jag starta. Okej, nu är det en som är infekterad. Okej, jag kan inte riktigt det här. Och här kan jag, här kan jag fixa med hur, med lungorna och allting, hur det ska infekteras. Okej. Konstigt, men ja, okej. Och orange, okej. Så där. Ska vi gå in och fixa något här då. Det är två som är infekterade. Okej. Då kör vi igång här. Man kan pausa. Man kan pausa också. Så där. Jag kommer säkert förlora för det här. Det här är väldigt svårt. Okej, så jag börjar i Paris också. Okej, då kör vi här. Jag tycker luften. Ja. Det här är lite konstigt. Varför ska man göra ett spel med att infektera människor med någon? Okej. Men ändå är det liksom bra gjort. Ska vi se här. Okej. Det har börjat sprida. 14 personer. Inga döda. Det är lugnt. För mycket. Kör vi här. Vatten kan jag köpa, för då det kommer igenom. Då går det väldigt snabbt. Kör vi igång. Okej. News. Okej. Ja, det har inte kommit någonting om infektionen. Det är 73 stycken. Oh my god, nu går det fort. Oh my god, det går fort. Okej. To find out more about the country, click on the country name at the bottom of the screen. Okej, är det här eller? Ja, okej. Som sagt, jag har aldrig kört det här förut. Men jag har sett några köra, så jag tänkte att jag kunde testa det. Här har vi lite DNA. Då ska vi se här. Luften. Eller hur många...
Jag vet inte ens vad jag ska göra riktigt här. Yes, jag är nöjd 17 igen då. Det är ett oh my god, det börjar komma några. 400. Norrkorea, okej. Ja, vet du varför jag börjar här? Jag vet, nej, men ja. Okej. Går lite långsamt, men ändå går det bra. Går det ändå bra. Mitt lilla bakterie. 1000. Ni kommer inte över det, va? Usch, det lät bara hemskt. Nej, men det är bara ett spel. Det är bara ett spel, hörni. Okej. Jag kan ju ta den där. Så där. Oh my god, 2000. Det är mycket. Okej, så jag borde fixa med att den kan attackera lungorna. För det är ju det är svagaste punkten. Oh my god, vad fort det går. 5000. Pausen. Ja. Då kör vi. Ser massa flygplan här. Brum brum. Och lite här. Det är nice. Det här spelet är alltså creepy. 24 000, damn! Och nu kommer på nyheterna av en bakterie. De har inte kommit på något. Nej, håller de på att hitta botemedel? Nej, det är inte bra. Alltså, det är bara ett spel så att ni fattar. Då kör vi här. Okej. Oj, det är 180 000. Okej, det är mycket. Damn, oh my god. Viruset blir känt. Okej. Oh my god, det går snabbt. Okej. Mhm. Jag vet inte om jag gör på rätt sätt, men spelar roll. Åh, herregud, hjärnan. Jag tar nog den här. Jag kanske kör helt på fel sätt nu, men ja. Let's do this. Det går okej, det går väldigt snabbt. Det är 3. Oh my god, det är 3 miljoner. Och herregud, vad snabbt det går. Oh my god. Det går väldigt snabbt. Okej, köpt lite här. Oh my god. Ja. Ja, det är många nyheter om den nu. Oh my god. 27. Åh jäklar, vad fort det går. Oh my god. Okej, det är många som dör nu. Oh my god. Jesus, hur har det gått så snabbt? Okej. Så. Oh my god. Oh my god. Oh herregud. Alltså det är mycket. Det är väldigt mycket här. Det ser man. Och det sprider sig mycket. Ena, okej. Alltså det är ju väldigt bra gjort det här, men det är lite hemskt alltså. Men som bara sagt, det är ett spel bara. Oh my god, det är 149 000 som har dött. Jesus Christ. Oh my god. Det är väldigt mycket. Oh my god, vad fort det går. Alltså, what? Hela det här landet. Hela stället här har liksom bara puff. Det gick snabbt alltså. Jeez. Okej. Alltså ser ni många det? Det är typ 392
miljoner, eller? Ska jag göra så här då? Ja, bra. Deras botemedel. Okej. Okay. De hittar så. Nej! Alltså, går det ner för mig? Ja, nej. De börjar ta över. Åh, nej. Det här är inte bra. Det är inte bra. Aj. Okej. Ta lilla fåglar, lilla jottoj. Jag har använt mycket nu här. Det har... Okej, det är många som är lite infekterade. Nej, de kommer... Nej! Jag kommer snart på botemedel! Åh nej! Nej! Jag kommer förlora. Oj, det håller på att gå ner. Oh my god, vad jag är nära. Okej. Det här är... Wow. Vad är det med det blåa planet? Åh, nej, det är... Okej. Det är medicin. I understand. Okej. Okay. But I think it's going well for me. Oh my god. Som sagt, det kommer komma flera engelska videos också. Åh nej. Jo, vänta. Jag kanske vinner. Okej, då ska vi se här. Går det bra? Alltså, det här landet är kört. Åh, det går snabbt. Jesus. Hur snabbt? Det här är mest läskigaste, creepigaste spelet jag någonsin har sett. Alltså att man bygger ett spel för att... Men ändå blir liksom bra gjort. Snygg grafik och allting ändå. Men liksom snyggt att det är motsatsen av allting med gott. Men glöm bort vad jag säger, jag är lite trött och knäpp. Jag är bara lite trött, okej? Okay? Ibland... Alla som tittar, ibland kan jag bara säga vad som helst, okej? Okay? Jag är lite trött och knäpp. Jag har min egen fantasi. Okej, okay, ska vi se hur det går här. Nej! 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 Vänta, 92%! Nej! Are you kidding me? Nej! Nej! Nej, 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 jag kommer... Nej! Nej, mitt virus! Nej! Åh, nej! Är du seriös? Åh, nej! Jag förlorar. Ah! Fasiken också! Bananskal! Det gick ju bra! Okej. Det där gick inte... Det där gick inte så bra. Ja. Okej, det där gick inte bra. Men jag kom ändå en bit långt. Men i alla fall, som sagt, det här är nog allting för den här videon. Om ni tyckte om det här, det är virusgrej som har spelat, så glöm som sagt då att lämna en tumme upp.
Och glöm inte som sagt att trycka på prenumerera-knappen, det är helt gratis och ni gör mig jätteglad om ni bara trycker på den där prenumerera-knappen. Och glöm inte som sagt att dela den här kanalen och den här videon om ni tycker om det. Så bli riktigt glad, lämna en kommentar om ni gillar det. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej då!